okej. Okay. Jag vet liksom, gud. Ja, ja, ja. Yes, thanks for that. Om Josef är en tjej. Mm. Och jag är då Josef. Och jag är, som ni ser, hoppas jag, en tjej. Nu. You know it's superstars. We are who we are. Det är en videoblogg / frågesvarsstund till jessian.blogg.se. Var jätteskönt innan när jag... Den var jättekonstig med för det blåste så mycket så jag fick nästan hela dörren på LED. Men LED nyss och... Vad är det bästa med ridsporten? Vad är det bästa med ridsporten? Så. Nej. Varje enskild individ spelar stor roll i samarbetet mellan häst och människa. Detta. Nej, men ser det är inte sagt att man är redo bort när man går på ridskola på att man är redo på en egen häst. Jäsa! Oj, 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 vad tuff hon är. Kom in, svin. Åh, tuff, tuff, tuff. Det är hästarna. Som händer ibland. Och sen skulle jag bara vilja tipsa om en blogg. www.josefinolovisa.blogg.se. Jag vill en fisk. Jag plockar bajs. Hejdå, hejdå. Sluta. That reminds me of you when I jizz in my next day.